nu har vi ju hört er presentera era respektive verksamheter. Är det så någon av er håller på att spricka nu med någonting som ni omedelbart måste få säga till varann? För då tar vi det liksom först. Det är ganska lugnt. Det är ganska lugnt. Bra. I så fall så är min första fråga till er alla. Vad är det egentligen, det här som ni jobbar med, och det är ju kanske lite olika svar. Är det service eller är det folkbildning? Är det här liksom en utbildningsinsats som ni håller på med, eller är det liksom en slags tjänst som ni kommer med? För jag tänker att i så fall påverkar det ju hur mötet ser ut till exempel. Varsågod. Det ser ut som att du var på väg. Nej, men jag tänker ju att det är folkbildning. Just eftersom vi också utgår mycket från bibliotekens roll i det här. Och att just det här demokratiperspektivet, att det är liksom... Det handlar inte om att jag främst vill ladda upp bilder på gulliga kattungar eller att jag vill köpa något från en viss affär, utan det handlar ju grundläggande om att typ kunna betala sina räkningar, få kontakt med Skatteverket eller skicka in... Alltså, det är ju det också. Så i det... På så sätt tänker jag att det handlar mer om folkbildning än om att erbjuda en tjänst som man... För vi ska ju inte ta betalt. Jag tycker inte att vi ska ta betalt för den här typen av... Det är som bara en infrastruktur in att kunna göra. Mm. Vad tänker du, Per? Ja, men för min, vi har lite olika uppdrag. Men för min del tror jag ju både och. Men det som är det intressanta är, för jag är ju verkligen så här, fortbildning, utbildning, det är det jag måste göra just nu. Det är panik. Så. Men där kommer in på de här väldigt alltså, existentiella frågorna. Vem är jag i allt det här? Där folk faktiskt börjar gå hem och börja titta på, ja, men vad har vi för lösenord på vår router egentligen? Mm. Så att jag jobbar helt plötsligt med både och. Det är därför jag också är intresserad av att komma in på biblioteken. Jag tänker också att det kan börja med en fråga som verkar ganska enkel. Hur får man tag på... Jag skulle vilja göra det här, men då står det att jag behöver ha en e-postadress. Hur sätter jag upp en e-postadress? Och i det samtalet, när man väl har kommit igenom, ja, men så här gör du, men då kommer det ju följdfrågor. Vad hamnar det här sen? Vad lagras det? Hur får man kontakt med andra? Att då öppnas det upp någonting. Och där blir ju plötsligt kanske en service, folkbildning. Mm. Ja, och det handlar ju väldigt mycket om att göra den här handledningen på ett bra sätt. Och där kommer ju servicen in också. Och referenssamtalet, alltså det klassiska samtalet för att komma just dit hem. Det kanske inte bara är en hjälp med e-posten, utan det kanske faktiskt är någonting annat. Mm. Jag funderar på om det är så självklart att de här tjänsterna hör hemma, eller de här centren hör hemma på biblioteken. Men sen så fick vi ju se svaret i bibliotekslagen och svaret är ja. Men då kanske jag istället frågar, är det självklart att man har kompetensen på biblioteken att hjälpa till med de här sakerna? Ja. Det är skönt att höra. Ja, då var det inte. Ja, vad fint. Det är klart att ni har. Fast här ska vi väl också nämna digitalt först. Att det pågår en kompetensinsats för att höja den digitala kompetensen hos Sveriges alla folkbibliotekarier. Och det är ju inte för att vara extra schysst mot dem, utan det är ju för man tänker att de är ju länken till resten av samhället. Så KB har ett uppdrag att under nu 3 år jobba med den digitala kompetensen hos alla folkbibliotekarier. Mm. Sen ska vi nog inte heller glömma alla studieförbund, vuxenutbildning, fritidsgårdar. Så egentligen många som skulle faktiskt kunna ta på sig den här manteln. Så jag tror utifrån lite av det du sa, Teresa, så att de här digidelcenter, de kan hamna på lite olika ställen utifrån alltså sammanhanget. Får man ju titta på vilka resurser har vi och vilken kompetens finns just här. För det kommer ju styra lite hur du designar de här mötesplatserna. Så att, det är härligt, jag älskar bibliotekarier. Men just att det är ju många som tror jag måste faktiskt hoppa fram och ta den här stafettpinnen. Det kan nog vara lite olika personer. Och skillnaden är väl att bibliotek liksom historiskt alltid har varit i framkant med IT-lösningar. Mm. Fast, och det har ju kanske inte, att liksom i skolan av en massa vettiga skäl så har man inte kunnat det. Men det är också intressant att man sen möter just de här användarna som är längst borta från de här stegen där. Så som du tänkte någonting? Ja, nej, men jag tänkte det, för det är ju inte bara platsen. Vi jobbar ju mycket med att vara på andra platser. Och det är ju jätteviktigt, för alla kommer inte till biblioteken, och då måste vi ju också ut och vara där de är, så att säga.
Jag tänkte fråga, och nu börjar du kanske också besvara den frågan. Vad tycker ni är viktigast att tänka på när man jobbar specifikt med det här digitala utanförskapet? Det är inga små frågor vi kör med här. Men jag tänker det som jag lyfter det här att prata med de man ska hjälpa. Alltså ge möjlighet till handledning men också utveckla tillsammans med dem. Om man ska starta, man behöver ju inte starta ett stort digidelcenter egentligen, utan det handlar ju väldigt mycket om och de som redan kommer. Hur kan vi göra det bättre för dem och sen ge det ringa på vattnet? Men de som är längst bort från svaren så vet de vad de ska fråga efter. Nej, det är då vi får flytta oss utanför lokalen. Just. Hur tänker du, Rebecka? Ja, men jag grundar mig väldigt mycket i det här med demokratin och att man ser det som ett demokratiskt... Alltså att fortfarande kan vi prata ganska mycket om liksom det digitala samhället och det analoga samhället, men det överbryggar ju. Alltså det är så viktigt att se det här som en... Det här är liksom förutsättning för att vara med i samhället idag. Och det tror jag hela tiden man måste ha med sig. Att även om man kanske hjälper någon med en liten grej till synes, så kan det liksom vara ganska avgörande för den personens känsla av självständighet. Och i våra digitala servicecenter Erum, då får vi ofta höra att, eller jag får ofta höra från mina medarbetare att ja, men ofta kommer det en liten fråga som sen utvecklas till någonting större, som sen blir något större. Till slut så undervisar man den här personen om vad internet är i princip. Du kan inte ge mig ditt lösenord. Det är som att ge mig din bilnyckel eller nyckel till ditt hem. Du kan inte, alltså, det är liksom just det här demokratiperspektivet tycker jag såklart är väldigt viktigt. Men sen också att man ser det i ett längre perspektiv, att man det här med nätverken och se det som att man jobbar tillsammans allihop. Mm. Och jag vill bara fylla på där just att jag träffade en hantverksgrupp utifrån att jag jobbar med Maker-rörelsen och skapar sådär. En hantverksgrupp i Hällefors som var just utanför nätet. Och jag tror deras ingång blir det här oväntade av just att oj, vi kan faktiskt hitta ungdomar som faktiskt är intresserade av mitt kunnande. Mm. Trots att jag är 85 bast. Mm. Fast du kan inte gå till dem. Därför de är liksom utspridda i olika delar av Sverige. Och de håller på med liksom live-rollspel. Men de vill verkligen veta mer om just hur du gör liksom kläder och sånt där. Och det var ju liksom någonting som blev väldigt intressant för dem. Mm. Och det skulle också kunna vara liksom ingången till att bryta det här då, utanförskapet som... Men också, kanske inte ens upplevde heller. Ja. Men också det här, jag tänker att man visar på det sättet. Att man visar att det finns en personlig vinning för varje person. Min pappa, han kanske inte var så intresserad av internet tills han insåg att han kunde gå på Blocket och kolla på bilar. Liksom. Alltså just det där, det finns ju någonting för alla. Det vet vi ju som är på internet dagligen. Att det finns ju, du kan hitta någonting för varje person. Mm. Och man kan ha den utgångspunkten. Man behöver inte alltid prata om Skatteverket. Och Migrationsverket. Man kan ju utgå från virkning eller stickning eller, alltså, för att skapa ett intresse. Jag är fast där som en stor vykortsskrivare fortfarande, och nu har hon fått e-post på det senaste året. Så nu har hon blivit en stor e-postskrivare. Det är ganska trevligt. Alltså och nu, det har fyllt klart samma funktion för henne. Man skickar liksom ut de här små hälsningarna i världen och här är en aktuell bild på hunden. Liksom. Och bara, yes! Och det var vad hon behövde tydligen. Ja. Jag tänkte också på att om man nu är ett digidelcenter eller någon typ av person som vill jobba med digital kompetens, och så tänker man, nej men de kommer inte till mig, och försöka lista ut då vilka finns i området där jag jobbar med, vilka organisationer eller verksamheter kan jag samarbeta med som når dem. Man behöver ju inte göra allting själv och lösa allt själv och åka till alla platser själv. Men det gäller ju att tänka lite listigt där. Vem är det jag ska hooka upp med, ungefär som du har gjort ute i Upplands Väsby? Jag slogs faktiskt av någonting tidigare idag, och nu minns jag inte om det var du som sa det, att man ibland behöver också veta, nej det var kanske var statistiken faktiskt, att man vet ju inte alltid om man är om man tar del av offentlig information till exempel. Och det är ju, samhälleliga system är ju också system, och de kan vara lite ogenomträngliga tycker jag. Jag har varit på internet sedan 1995, och jag förstår att det i teorin ska vara alltså det ska vara möjligt för mig som boende i centrala Malmö att få en tid på en vårdcentral på något sätt genom att ringa med något av de många telefonen eller något annat medium. Men jag har inte lyckats sen flytta dit en endast en gång få en tid på en vårdcentral. Och jag känner så här, men
Jag är ju inte inkompetent och jag, nu har jag hittat 1177, men varför hela friden heter 1177? Alltså det här vet man ju bara om man någon gång har ringt numret. Alltså det är så här, det är ju uppenbart om man är inne i systemet, men från utsidan av systemet är det lite besvärligt. Nu nickar ni. Alltså, finns det någon sån karta över samhället som ni kan ge till människorna som kommer och sen säga, här är samhället och så här interagerar ni med det digitalt? Eller måste ni liksom ta allting på en gång? Ja, det var ju en intressant karta att göra. Nej, jag tror inte att den kartan riktigt finns. Men däremot så vet jag ju till exempel en studiecirkel just i 1177 som har varit. Ja, men hur gör man när man behöver använda de här tjänsterna mycket? Och jag tänker att när man får de här frågorna på något sätt, vi har tänkt oss inför nästa år och försöka kartlägga lite mer. Vad frågar folk efter för att också veta vad är det som vi måste möta och kanske göra den här kartan om. För om alla får samma frågor så kanske det går att samarbeta och samverka och göra det enklare. Men den kartläggningen finns inte riktigt. Vi vet inte jättemycket om grupperna som lever i ett potentiellt utanförskap. Vi vet inte vad de inte vet. Och du är väl mitt medskicke också, vi som är på innanförskapet online, ja. Har blinda punkter uppenbarligen ibland. Rebecka nämnde de här stuprören i det offentliga. Hur mycket påverkar det era verksamheter? Per ser tveksamt. Åh ja, oh, nej, tänkte han. Jo, nej, men enormt, verkligen. Enormt mycket. Men det är väl egentligen också vad alla har pratat om idag, just om att behovet utav kompetens på alla positioner. Jag vill ju tro att alla vill gott och att de vill väl och gör liksom sitt bästa för medborgarna. Men det kräver ju också just att det finns för mig en mottagarpart för ett budskap på ett annat kontor. Oavsett om det är social omsorg eller kulturfrid eller vad det kan tänkas vara. Så att oavsett om det är liksom vad det kallas stuprör eller om det är personer och så vidare. Så att ja, absolut, de där utmaningarna finns ju där. För jag har ju till exempel barn och även vuxna som kommer till oss och undrar varför kan vi inte komma hit på fritiden? Jo, men det är ett annat kontor. Ja. Jag kommer inte så långt med det, men det är liksom mitt svar. Jag önskar att jag hade ett bättre svar. Systemet är inte läsligt från utsidan. Nej, men jag tänker just det här du sa tidigare också med bibliotekarier. De har ju fått de här frågorna sen datorerna kom in på biblioteken, så har de ju fått handskas med det på ett eller annat sätt, och det är trial and error. De har kanske inte riktigt haft så mycket någon manual för hur man ska göra det, men ändå så verkar det som, när jag har pratat med bibliotekarier, att det kan vara svårt ändå att vara med i digitaliseringsgrupper i kommunerna till exempel. Så jag tror nog att de här stuprören finns, att det skulle kunna gå att vara med liksom, synas, att bibliotekarier syns på andra arenor än bara bibliotekskonferenser och vice versa. Mm. Det är en sån tur att ni är här, Josefin. Jag tänker att vi har ju lite kommit förbi det på ett sätt i Helsingborg faktiskt, i det projektet som vi driver nu. Och det har ju gett oss en ökad synlighet i staden och att vi blir inbjudna i andra sammanhang och får vara piloter till olika saker och så. Mm. Det går alltså att lösa. Men sen på nationell nivå så är det ju därför jag är så tacksam för den här samverkansledningen. För myndigheter kan ju i någon mån också vara stuprör, för de har ju sitt reglerade uppdrag. Men när digital delaktighet finns lite grann hos alla, det är då man behöver liksom hitta de här sätten och korsa att ja, vi gör ju det, vi når ju dem. Jaha, ja, vi når ju dem och vi når ju dem. Och då försöker vi i alla fall på den nivån lägga kartan över olika initiativ som pågår parallellt. Mm. Per lyfter ju frågan om hur vi ska knäcka det livslånga lärandet. Jag tänkte att vi kunde öppna för panelen. Är det så att ni har några tankar om det? Josefin, du ser lite lurig ut. Stor fråga. Jag vet inte, jag tänker att det handlar väldigt mycket om man tittar på vad vi behöver för kompetens på biblioteken, så handlar det mycket om att lära tillsammans med våra användare. Vi har ju lärt oss mycket kring robotar till exempel genom att jobba med barnen med robotar. Och vi kunde inte allt från början, men genom att göra det tillsammans så lär man sig ju. Liksom. Så jag tänker att det handlar mycket om en inställning från våran sida, liksom, att våga. Och att inte sträva efter att tro att man måste ha en viss kompetens, för man kan ändå aldrig bli fullärd. För det ändras ju så snabbt hela tiden, utan mer en inställning. Vad tänker du, Rebecka?
Kan du ställa frågan igen? Det är bara den lilla frågan om det livslånga lärandet. Ja, liksom. Då knäcker vi den nöten. Jag tänker ju att utifrån, återigen, utifrån ett biblioteksperspektiv, att man kanske skulle kunna ha fokus på skolan, eller fokus, men alltså att man skulle kunna ta lärdom av att det faktiskt finns metoder inom andra, som i skolan när man faktiskt jobbar har faktiskt digitalisering som i sin läroplan just nu, att man skulle kunna ta del av den typen av lärande också, inte fastna, återigen då, inte stuprör, utan att man ser att det faktiskt finns metoder på andra håll än vad man kanske väntar sig om man jobbar på bibliotek till exempel. Snygg pass tillbaka. Jag tror att vi skulle behöva lära av biblioteken som mötesplatser för att just organisera lärandet som inte alltid arbetsgivaren kanske hinner med och göra för alla hela tiden. Då kanske vi skulle kunna använda biblioteken som mötesplats för att liksom organisera om det finns utbildningar ute på nätet. Mm. Då vet du, träffas man i grupp så är det lättare att slutföra utbildningen. Mm. Och då kanske vi kan skapa den här typen av mötesplatser också. Just det, och där finns ju studieförbunden och så många universitet som har extremt bra distansprogram också. Absolut. Men jag tror just, vad är det för mötesplatser som vi behöver få till också? Häftigt. Vet ni, det är helt otroligt, men tiden håller lite på att ta slut. Ja. Så jag tänkte, om vi säger så här. Nu sitter vi alla här och har fått lite olika tankar om vad vi ska göra eller förändra när vi kommer tillbaka eller starta upp. Jag tänkte vi tar en runda där ni får ge ett eller två extremt konkreta tips, eller era bästa tips om de inte är konkreta, som är så, vad ska man tänka på, vad ska man göra härnäst? Per, vi börjar med dig. Oh. Börja bygg, tänker jag. Vi satte igång och började bygga rätt tidigt i en liten flygel. Allt det här finns dokumenterat på vår webbsite, vesbymakerspace.se. Men just att då kan du faktiskt se hur litet det började. Så. Men vi satte igång och började bygga och arbeta upp alla relationer med alla verksamheter, barnen och lärarna och skolledarna. Men när du säger bygg, menar du liksom bygga verksamhet eller bygga grejer? Både och, faktiskt. Ja, men just det här med att ta de här första spadtagen rätt tidigt och lära om misstagen. Jag tror det är viktigt att bara komma igång, därför då får du också upp de här samtalen. Jag tror inte vi kan planera oss och diskutera oss ur det här. Utan jag tror verkligen på att sätta igång och börja bygga mötesplatserna. Jag håller med. Jag tror också på det. Inte göra en lång förstudie och liksom, man kommer ändå aldrig hitta den ultimata lösningen, utan börja och skruva efterhand. Och så gör det tillsammans med användarna och hitta andra i staden som är intresserade av de här frågorna och samarbeta. Men nu måste jag nästan bryta in här, för nu sa du också att er verksamhet är en prototyp fortfarande till och med. Att ni, det vill säga att ni utvärderar vad ni gör efter och så ändrar ni. Tänk om man kommer igång och man börjar bygga och så får man drar till sig en publik, men det är de som man alltid har. Eller på något sätt inte de som man vill åt. Men det är en jättebra verksamhet, det var inte bara den man försökte bygga. Vad gör man då? Ja, då måste man ju hitta fler kanske. Ja, hitta någon kompromiss i fortsatta utveckling. För man vill ju inte tappa de som tycker det är bra. Nej, det är en utmaning. All right. Rebecca, vad har du för tips? Hur ska man börja eller fortsätta? Ja, men nu tänker jag ju så här att nu är vi ju några stycken här och med Digidelnätverket också som kommer att besitta en viss kunskap, som kommer att bygga på den här kunskapsbanken. Det finns personer som man kan ta kontakt med om man är intresserad av att veta mer. Man behöver kanske inte uppfinna hjulet på nytt. Utan det är ett väldigt spännande skede som vi är i nu faktiskt. Och jag tror att vissa frågor kan man säkert svara på om det är någon som funderar på. Men när ni säger det, menar du konkret? Och du bara nickar också. Menar ni konkret att man bara får mejla er med olika typer av frågor? För då kommer det ju bara bli en servicetjänst och det kommer att bli en halvtid bara det. Det ser man ju direkt. Ja, men jag menar, vi är väl... Ja, men vi tar emot mycket folk. Ja, det gör vi. Man får komma på besök. Man får komma till Helsingborg också, det har vi etablerat. Ja, det är så det får man komma till er? Jag jobbar ju regionalt, så jag jobbar ju inte operativt på samma sätt. Så mig det får kan man ju ringa. Precis. Det är inte så roligt kontor som jag. Men, nej, men alltså just liksom sondera det här bygg, men också sondera terrängen. Vad finns det? Vad är liksom... Ja. Vad bra. Vad tänker du till det? Så vad tycker du att man ska göra härnäst? Nej, men jag tänker att min mailadress står bakom mig här nästan. hej@digidel.se kan man skriva. Man behöver inte ens kunna mitt namn, bara hej@digidel.se.
För mitt tips till er är, om ni har fått någon idé här under dagen eller någon på scen var intressant, Elin sa något, ni får inte glömma det, eller ni kom på, det här måste jag berätta för den. Jag tycker att ni på väg hem nu ska skicka det där mejlet eller det där smset eller på något sätt sätta igång en process. För det är ju det stora kruxet att åka iväg från sin verksamhet, få en massa inspiration. Och sen kommer ju tyvärr vardagen i kapp ganska snabbt liksom, när man kommer hem. Så försök att sätta igång någonting medan ni är i flow, så att säga. Det är mitt tips. Det var ju ett fantastiskt tips. Nu ska jag berätta vad som kommer att hända härnäst. Vi har en sak kvar som vi ska göra tillsammans. Men före det så ska jag ge er de här presenterna. Tusen tack Josefin Andersson, Rebecca Eriksson, Per Falk och Therese Reimann. Tack. Så. Och Josefin. Och Rebecca. Och en sån tur, Per, det var din jag slog sönder, för du har en verkstad. Ja. Du kan lämna ihop den igen. Tusen tack, hörni. Tack.